Idag säger vi grattis till Mariah Carey. Nu har sångerskan nämligen förlovat sig med miljardären James Packer. Paret har varit tillsammans i nästan ett år efter att ha träffats genom en gemensam vän. Det var på en restaurang i New York som pojkvännen överraskade Mariah Carey med en diamantring. Och det här blir det tredje äktenskapet för både Mariah Carey och James Packer.